och säger ifrån sig lite fler tävlingar som i England och sånt och koncentrerar sig bättre på det här. Och jag tror det här är en framtid för sporten och eventuellt om de kanske utökar i framtiden. De 16 som får vara med, de har ju ett gyllene tillfälle. Hur går det för de som inte kvalar in till Grand Prix-serien? Kommer man direkt i skymundan? Det är betydligt hårdare för dem i och med att det är färre som har chans nu att kvala in. Va? Det är väl 6 stycken tror jag som ifrån alla andra länder som får kvala, och det är en hård väg att gå. Och det gäller att ha tur också, så att jag hoppas att de ändrar på det kanske i framtiden. Ska man köra på andra ställen? Nu är vi koncentrerade till Europa. Ska vi vända oss till Australien, USA, Sydafrika? Ja, Australien är ganska sugna på att få en del tävling, så att jag vet inte. Får vi se nu om hur det går här de närmaste åren och kanske att de utökar. Wroclaw, Polen, hur mycket betyder hemmabanan? Ja, just nu är det tidigt också. Killarna har inte åkt så hemskt mycket i år, och jag tror att som i Wroclaw har ju Tom Knutsens hemmabana, och det, jag tror det betyder rätt mycket. Så att det är tidigt att säga, så vi får se. Vi ska i alla fall titta till en kille som kan Polens banor. Det är en hetlevrad hemmaförare, Thomas Golob. Det här är scenen från Wroclaw i fjol. Också då gick GP-premiären på den banan. Och segraren var hemmasonen och älsklingen Tomasz Golob, som alltså kör för Bydgoszcz i polska ligan. Och han kör enbart i polska ligan och inte alls i England. Och många har kritiserat honom för att han skulle behöva göra det för att utvecklas. Men själv tycker han att det är helt onödigt. Han har tillräckligt att göra i Polen. Golob har alldeles för mycket att göra redan i sin kalender, menar han. Men det slutade sämre än det började. Så här såg det ut på GP:t i London. Det där var Craig Boyce som slog alltså Golob av cykeln, och det var resultatet av en lång irritation bland alla övriga förare på Golobs metoder. Ni kan titta på de här. Golob i rött, Boyce i vitt. Och Golob har vi här i blått. Vi har Henrik Henke Gustafsson i rött. Det här utspelar sig i Wien. Alltså Golob kör oerhört aggressivt och mycket hårt. Och vad de andra förarna menar är att han skulle slipas av och få mer erfarenhet om han låg i någon annan liga än polska, där han gör som han vill. Observera hans vänsterhand. Lite elektrisk kabel till 120 knyckter där. Här har vi en start med Tommy Knutsen i rött, Golob i blått. En hårdfjällad man alltså. I år då kör han dock bara som wildcard här första deltävlingen. Han blev alltså utslagen så småningom och fick kvala, missade kvalet med en hårsmån. Men alltså arrangörerna sätter in honom som dagens wildcard, hemmasonen Golob. Och i Wroclaw, Polen, dags snart för det första heatet i den första Grand Prix-deltävlingen 1996, den första utav 6. I blå, i röd hjälm, Mark Loram från England. I blå hjälm, Peter Karlsson, Sverige, tävlandes för Örnarna normalt i den svenska elitserien, och den regerande världsmästaren från Danmark, Hans Nilsson, Nilsson i vit, och i den gulsvarta har vi Henrik Henke Gustafsson. Per Jonsson, det här är ett första heat som är kanonhårt. Ja, det är det, och det är ganska nervspökande också tror jag, genom att det är första tävlingen och första heat och allt det här, så att jag hoppas på att Henke att han kan få till det här, men Hans Nilsson är ju ganska startsnabb och väldigt rutinerad, och det, jag tror att de får nog svårt
Henka och Peter hänga med Hans här tror jag första heatet. Så att, Det har regnat lite under framförallt igår. Det är, kan det ha påverkat banan? Ja, jag hörde att på träningen igår hade det varit ganska hårt också och ganska varmt, så att banan kanske är hård nu och det har börjat regna på, så är det ju ganska hårt de första heaten innan man kör upp materialet. Så att det finns någonting att åka i. Hans Nilsen som länge har varit med i världstoppen. Nu ska han börja jakten på en försvarad VM-titel. Jag hoppas att Henke kan få till det på nätten här. På starten. Och det är Nilsen som tar kommandot. Här kommer Henke. Aj. Henke åker omkull. Han fick en liten bredsida av Hans där i utgången precis. Här ser vi hur Hans Nilsen tvingar ut Henka längre ut i banan. Så Henka får ganska bra drida från yttern i alla fall, så att försöker sig att tvinga sig förbi dansken. Ja, det där. Och då släpper cykeln bara. Det var det du pratade om, att det kan vara lite vanskligt i början. Oh, det är en tuff vurpa. Hoppas han inte gjorde illa sig ännu bara. Nej, han kom upp och gjorde det bra. Nej, vad är det frågan? Man utesluter Henka. Utesluter Henrik Gustafsson, och det är lite märkligt i det här läget i sådana fall. Men så blev det, och Mark Lorem, Peter Karlsson, Hans Nilsen tillbaka på startlinjen. Oj. Och det är dansk dynamit som går loss. Solklar start han fick ifrån. Sen om Peter har varit lite... Det är Mark Lorem som hänger på. Det är ganska svårt att göra någonting så här i första heatet. Det är den som ligger först, han åker det spåret. Och det är att det inte är uppkört någonting heller, så är det ju ganska så halt på någon annat ställe. Så att det är svårt att göra någonting direkt i början. Så här. Och det är alltid svårt att göra någonting bakom Hans Nilsen. Han är en mästare på att försvara sin tätposition. Ganska rutinerad kille också, så att han har bra koll på läget. Mark Lorem var farligt uppe på innerkanten. Hans Nilsen kör säkert. Ser ganska ohotad ut här. Sen Peter kanske kan jaga på Lorem lite grann här. Peter Karlsson som försöker hänga på bakom engelsmannen Mark Lorem. Om möjligt för att kunna skapa ytterligare poäng. I det här läget har han en med sig, och det blir inte mer, utan tre poäng går direkt till världsmästaren Hans Nilsen, två till Mark Lorem och en poäng till Peter Karlsson. Och noll på Henrik Gustafsson, ingen bra start för Henka. När vi går in i heat nummer två med i röd duva Chris Lewis. Knutsen, Havelock och Ermolenko. Det är Havelock i blå. Knutsen i vit och Ermolenko kör i den gulsvarta. Och det är Ermolenko som krigar med Knutsen. Men hemmaföraren Tommy Knutsen från Danmark känner den här banan väl. Ja, det är ganska ohotad här tror jag. Det Sam har lite problem. Jag ser i Chris Lewis jagar han ganska duktigt, så att han... Har bra fart killarna bakom där också. Samar Molenko kör fint bakom Knutsen. Det märks att Knutsen har fått fart på grejerna. Han är ganska hot på det här. Det har snackats om Knutsen att han skulle vara i bra form och har kört bra i år. Ja, och det är oturligt nog då så gjorde han ju illa sig här i förra år. Det var ju första GP:et gick ju här också, och han vann med sitt första hit, och sen i sitt andra hit så åkte han omkull och kunde inte fullfölja. Och sen efter det då så var han i reserv och borta i två deltävlingar, så att jag tror att han hade nog varit den som hade varit mest hotat, Tony och Hans. Då blir det tre poäng för danske Tommy Knutsen, två till Sam Ermolenko. Och en poäng till Chris Lewis. Havelock utan poäng. Heat nummer tre. Med Jason Crump i röd. Tony Rickardsson.
Jag får hålla på Rickardsson. Ja, det är hit nummer tre. Då är det Golob som kör med Hamill, Screen och Adams. Oj, Golob hoppar iväg direkt från start. Nu har Hancock jagat på ganska bra här. Se, då är det Golob i täten, så är det Golob som håller täten. Hemmaföraren Thomas Golob som vi fick stifta bekantskap med alldeles nyss, för Hamill, Billy Hamill. Så U-Screen, då ska vi ha Lee Adams tillsammans med Screen kämpande om den sista platsen i det tredje heatet. Golob håller undan, gör det ganska lätt med ett varv kvar. Ja, han får flytta på ganska duktigt här. Thomas Golob som fick ett wildcard till den här tävlingen. Han vann ju den första GP-tävlingen i fjol på just samma bana. Då vinner Golob och han gör det för Hamill. Och det såg ut som att det var Adams som kom upp på tredje plats. Ja, det var väl hugget som stucket där, ja, mellan Adams och Screen. Här gled ju på lackerna då att Golob fick öppna så här i år. Så att, jag vet inte, de har väl lite åsikter om det där, att det inte finns en polack med GP i år, men... För speedway är en stor sport i Polen. Precis. Det vittnar om inget annat. Åskådarleden är på plats i Wroclawo. Här har vi en ny kille då, Jason Crump, som kom in som juniorvärldsmästare förra året. Och mycket ung och lovande kille. Den nya generationen speedwayåkare. I röd luva Jason Crump från Australien. Tony Rickardsson kör med blå hjälm och i den vita har vi Cox som är något av en outsider, och sen ute på den yttersta banan här i den gulsvarta hjälmen Hancock, och Gary Hancock är ju en härlig kille också, Greg Hancock. Ja, vi får hoppas på att Rickardsson kan ta det här nu, för han öppnar bra här. Hancock fick en fin start från fyran och se om Tony kan göra någonting här nu. Tony som ligger tätt bakom. Han jagar på ganska duktigt här också. Så att det... Marvin Cox i den vita hjälmen ligger trea. Jag ser Tony kämpa på här på insidan. Man ska prova utanför också och hämta lite fäste här. Jason Crump är helt borta i det här skedet. Tappade rätt direkt från starten. Fått fel på cykeln, någonting. Fått stopp eller någonting. Nu kommer ju Coxen här och blandar sig i här också. Ja, nu kommer ju Cox upp och då blir det tufft. Nu är det tre stycken som ligger nära varann. Men det är fördel för Hancock, Rickardsson och Cox. Tårna får passa sig här för Coxen kommer. Vi ser om man ska försöka någonting nu av Rickardsson. Nej, det blir nog... Han trycker på, men det går inte att komma förbi. Hancock vinner hitet för Tony Rickardsson. Och på tredje plats Marvin Cox. Ja, där fick vi vissa indikationer på hur det här kan komma att gå. Men det är uppenbart så att det är hemmaförarna som har... skaffat sig det bästa läget så här långt i tävlingen, när alla förare har fått känna på banan i Wroclaw som har lockat mycket publik. Det är alltid mycket folk på speedway i Polen. Du får ge en döma efter fyra körda hit. Ja, det ser ut som att de killar som hör till toppen är där framme redan direkt, och Tone hade väl lite otur här, men det ser bra ut tycker jag. Och Henke hade oturligt där i första svängen. Jag vet inte, det såg lite... Jag vet inte om det var domarfel eller vad, men det så som det såg ut härifrån så fick nog
Henka en liten skjuts av Hans ut i staketet, så att jag tycker att det borde ha varit omstart för samtliga fyra. Men... Du kan förstå besvikelsen hos Henrik. Ja, det är bara fan att bita ihop nu. Jag hoppas att han kommer igen efter det här, för det är ett hårt slag när man får en sån start och blir utsluten direkt i första heatet, så att det är ganska grymt tycker jag. Men annars så ser det ut att vara de här killarna som tillhör toppen, är Hans och Tommy Knutsen då, och sen jänkarna då som Billy Hamill och Greg Hancock, unga killar som har kommit igen och startat säsongen ganska bra i England också, så att det kommer bli tufft där uppe. Det, som tidigare förra år så var det väl kanske en 3-4 stycken som tillhörde toppen där, men nu är det betydligt fler tycker jag. Ska vi prata lite om banan i Polen? Skiljer den sig på något sätt från säg svenska banor eller engelska, danska, tyska? Ja, den är väl lite mer kontinentaktig som Tyskland och övriga Europa där, men det är lite mer sandbanor. Det regnar är ganska duktigt, så kan du få rätt så bra bett i banor i Polen, men är det varmt och inte tillräckligt vattna så blir det lite betongaktigt, så att det är svårt att göra någonting, men får hoppas på att de vattnar ner banan lite till, så får upp lite mer material i banan så att det finns mer att åka i. Är det snabba banor? Ja, det är det ganska, och sen med de här nya cyklarna, de här liggande motorerna och sånt, så går det betydligt fortare, för det är mer att drepa och åka än tidigare, så att det är ganska hårt. Vi har pratat om Tony Rickardsson lite grann, som har fått en fin start, kom alltså på andra plats i sitt heat. Men Henrik Gustafsson utesluten, nollpoängare. Sen också Peter Karlsson, tredje svensken. Vad har du för åsikter om Peter? Peter, han fick ju komma in då förra året och som wildcard i Linköping och köra. Och jag tycker han gjorde bra ifrån sig, så att han behöver nog kanske ha några tävlingar för att komma in i det här. Men han har kapacitet att vara bland de här toppkillarna, så att jag hoppas på att han biter ihop och kommer igen. Vi ska stilla vår nyfikenhet när det gäller Peter Karlsson. Här kommer han att presenteras i bild. I fjolårets Grand Prix så var han reserv och yngre brodern Mikael var ordinarie. Men i år är Peter Karlsson ordinarie. Han kan köra om bakifrån. Han är 25 år och han kommer från Gullspång. Och han har pysslat med speedway nästan så länge han har funnits till. Kommer från knatteleden och är alltid välutbildad. Så mycket ung örn. Och med lagkompisarna i 13-årsåldern. 1995 var alltså Peter nästan åskådare. Att vara reserv i Grand Prix är lite tråkigt tycker han. Det kommer att bli annorlunda i år skulle jag tro. Jag menar, vår reserv i ett GP, det är ju samma som att sitta hemma och dricka kaffe i trädgården. Det går inte att vara laddad. Nej. Det går inte att vara laddad. Det är 20 hit för en tävling. Det finns inte chans. Nej. I år så tror jag att Peter Karlsson blir en outsider som kan slå vem som helst. Han har satsat. Jaha, Peter, ifrån reserv till ordinarie. Det betyder en del skillnader i själva inställningen, förmodar jag. Ja, det gör det helt klart. En åker ut i matcherna för att köra fem viktiga hit istället för att titta på i stort sett. Så att det är en stor skillnad. Kan man också stoppa lite mera pulver i grejerna och sånt där nu när man vet vad som gäller? Ja, det är ju helt klart. Nu inför i år så satsar jag ju för fullt på 6 GP och kommer från de 6 första. Så att det är bara att, som sagt, det är ju fulladdat. Fysiskt och så finns det någon som säger att det finns inga som springer så mycket som bröderna Karlsson i speedway i världen. Stämmer det?
springer, ja, det vet jag inte. Det vet jag inte i och för sig, men att vi tränar väl, jag tränar alltså skapligt och Ivan Mikael också, så att det är ju viktigt. Det har ni gjort från början? Ja, det har vi gjort. Det här med liksom att stå i England på Oddsel och vara i världseliten i spel och sånt, är det sånt du drömde om när du började på knattespel? Ja, inte direkt så. Det började alla tidigare egentligen. Man håller på att cykla och låtsas att man var Anders Myschanek och så här. Och det är klart att England fanns ju någonstans där i... Det var inget mål direkt, men det har bara blivit så jävligt roligt att vara inblandad. Ja. Och tillbaks i Wrocław, Polen för heat nummer 5 med... I den röda hjälmen, Greg Hancock, USA. I den blå, Mark Loram från England. Vit hjälm, här heter innehavaren Chris Lewis från England. Och i den gulsvarta, Billy Hamill från USA. Och vi har Hancock som trepoängare från sitt första heat. Amerikanen som är en av favoriterna till seger i GP-tävlingen här, men också en av huvudfavoriterna till VM-titeln så småningom. Som kör för Rospiggarna i Sverige, en populär uppskattad förare på många olika scener i Europa där han kör för närvarande. Ja, jag ska se vilka som Hamill får en fin start från etten. Hamill trycker sig förbi. Hancock får ge sig för Hamill. Ja, det ser ut som att man har vattnat banan precis också, så att det är lite småhållt här i början. Men... Och Hamill är ju en tuff kille och kör hårt och satsar mycket. Klubbkamrater då, Hamill och Hancock i England, och känner och vet varandra precis innan utan. Så att, men det är... Och det är Hamill som har överläge nu för Hancock. Sen har vi Lewis på tredje plats och längst där bak Mark Loram. Hamill verkar ha sett på det torra, men Hancock får nog se upp för Lewis här, för han är en kille som aldrig gör upp heller. Och... Som har förmåga att komma förbi. Ja, precis. De åker bra alla de här killarna, så att det gäller att hålla i. Men Hamill ser ut att ha fått sitt fått fint flyt på grejerna. Så att, kommer man långt ut och söker Hamill fäste och har fäste hela tiden, inga problem alls, utan det blir ordningen Hamill, Hancock, Lewis, Loram i mål, och då har vi 3 poäng på Hamill, 2 på Hancock, 1 till Lewis och 0 på Loram. Då har ju Billy Hamill från USA fått en kanonstart så här långt. Ja, det ser rätt bra ut på de här killarna, de har ju varsin hitseger och det är... Bra och skönt att få börja så här tidigt på tävlingen och första GP:et också och komma igång. Jag menar, en sån start som Henka har, det är en mardrömsstart. Alltså, och bli utsluten så här första hit och får hoppas på att han repar sig. För det... Ja, nu är det dubbelt svenskt. Här har vi i den blåa hjälmen Lee Adams från Australien, men han har 2 svenskar emot sig och en dansk. För i röd har vi Tony Rickardsson, och sen Peter Karlsson i den vita och Tommy Knudsen, Danmark, i den gulsvarta. Och här är ett bra läge för Tony Rickardsson om inte annat att haka på för att riktigt hänga med. Ja. Så måste han ha bra poäng i det här hitet. Ja, det vore fint om Rickardsson kunde knipa starten här och piska på Knudsen lite grann, för det... Det här behöver han, Rickardsson. Han öppnar med en andra placering och han bör vinna det här hit för att vara med här nu i slutstriden också. Jag hoppas på att Peter kan göra någonting också. Tony Rickardsson som öppnade med 2 poäng. Peter Karlsson hade 1 poäng med sig från hitet, nummer 1. Ja, här... Oj, vilken kamp! Nästan att han fick ta på Knudsen, men Knudsen kom ut och fick drivet ute i fästet där ute, så att det ser nog svårt ut att försöka stoppa Knudsen i det här läget. Han åker fort när han får komma iväg, och Rickardsson tappar redan här efter bara ett varv. Han får nog flytta ut lite grann i materialet och få lite mer driv. Det är lite för halt på innen där just nu, så att får lite kämpa med Peter här också och börja jaga på honom.
Och det är Tommy Knudsen som har ledningen just nu för Tony Rickardsson. Där bakom jagar Peter Karlsson och Lee Adams från Australien. Och då är Peter uppe på ganska tufft och nära på Tony Rickardsson som får kämpa för att hålla andra platsen med ett varv kvar. Ja, jag får nog hålla i Tony, för Peter får han ett liten lucka där, så är han nog där direkt. Så det får han nog... Fast han kniper åt bra, och det blir Tommy Knudsen som vinner för Tony Rickardsson. Och på tredje plats Peter Karlsson, sist i heatet Lee Adams. Då har Tony Rickardsson 4 poäng efter de två första heaten. Tommy Knudsen har kört fullt. Peter Karlsson har 2 poäng. Tommy Knudsen som började sin karriär för 15 år sedan i VM-sammanhang med att bli 3:a på Wembley. Har Wroclaw som hemmabana, och det märks. Han har fått en bra start. Ja, det ser bra ut för honom. Han är duktig starter också. Så att det... Nästa hit, det 7:e, med världsmästaren Hans Nilsson ute till vänster i banan här från sett. Får emot sig Gary Havelock, Hughes Green och Jason Crump. Oj, han missar starten, Hans. Hans Nilsson kommer helt fel i starten. Istället så är det Hughes Green, men han får se sig passerad av Gary Havelock som vill ha revansch för insatsen i det första heatet. Då blev det 0. Och Hans Nilsson är inte alls med i starten, även om han nu jobbar för att reparera det hela. Men det är svårt. I ledning fortfarande Havelock. Ovanligt att se Hans här så här långt bak. Havelock som har ett avstånd ner till Hughes Green. Där bakom Nilsson, och sist Jason Crump som verkligen har haft en miserabel öppning av den första Grand Prix-deltävlingen. Vi ber om ursäkt för bildkvaliteten. Vi har vissa problem ibland med överföringen av bilderna från Polen. Det ser väldigt bra. Det gäller även ljudet. Men här är ändå med ganska god marginal Gary Havelock från England på väg mot en fullpoängare. Och han tar den för Hughes Green. Och Hans Nilsson 3:a i heatet. Det var en överraskning. Det är inte vad man hade trott att det skulle bli sånt hit, att Green och Havelock skulle kunna... Nu ser Hans, han fick för mycket lyft på cykeln där och inte tillräckligt med driv hela vägen in. Och Havelock kan ha sina stunder också, han kan starta rätt bra. Han också, han vann ju VM-finalen här 90-92, så att han hittar nog runt här också. Hit nummer 8. Jag får hoppas att Henke kan få till det lite. Vi har Henke i bild i den röda luvan. Sam Ermolenko i blå, Thomas Gollob vit. Och i den gula Marvin Cox från England. Kom igen nu, Henka. Det ser bra ut. Ja, Henka tar starten. Han får passa sig, för nu kommer bakifrån Cox. Henka får slita. Fick bra driv där, Henka. Han låg i... Coxen fick åka lite på det hala, så att det... Nu har han fått fin driv på det, Henka. Nu tror jag inte han är hotad, utan får Henka komma iväg som han gjorde nu, så är han ganska svårstoppad han också. Det... Henrik Gustafsson i ledning. Talangen som letar efter en fullträff. Det ser bra ut. Det var kul att han fick komma igen så här efter ett sånt snöpligt start. Henrik Gustafsson för Marvin Cox. Sam Ermolenko och sist i heatet Gollob, som var Thomas Gollob som vann första heatet. Han är helt borta i det här heatet, sitt andra heat, kvällens 8:e. Henrik Gustafsson 3 poäng. 2 poäng går till Marvin Cox och 1 poäng Sam Ermolenko, och 0 till hemmaåkaren Thomas Gollob. Och det är intressant det, för då har vi att notera
full poängare på Tommy Knudsen, Danmark, veteranen som har 6 poäng. Billy Hamill, 5 poäng, en liten överraskning så här långt. Ja, kul att se att de är med och slåss här, både Greg och Billy. Och som jag sa, att de har startat säsongen ganska bra i år, så att vi får se upp med dem. Jag tror att de kommer vara med i slutstriden sen i september när vi ser. Vi såg att Hans Nilsson är fyrfaldig världsmästaren och på fjärde plats före Tony Rickardsson och Henrik Gustafsson. Och det är kul att vi har svenskar med. Vi går in i heat nummer 9 med Joe Screen, gul mössa. Mark Loren, vit hjälm. Marvin Cox har den blåa. Och fullpoängaren Tommy Knudsen från Danmark har innerspår med den röda. Jag tror att det här är något ganska lätt hit för Knudsen. Om man inte tappar i starten. Nej, det ska vara det då. Men jag tror att så som han har öppnat så... De här killarna har inte gjort så mycket heller i början. Så att... Nej, det är 3 stycken killar som inte har samlat på sig allt för många poäng. Ja. Visst går starten till Tommy Knudsen. Det är imponerande att se vilken lätthet han använder maskinen för att ta sig fram till första platsen. Ja, Joe Screen är med. Joe Screen som kommer upp och han parkerar på andra plats. Han är ny för år och han kvalar in då i slutet på året då för att vara med i GP:t i år. Och han saknades lite grann förra året från GP:t, så att det är kul att se att han är med. Har vunnit junior-VM tidigare. Joe Screen, en av de kommande åkarna tillsammans med Jason Cram, Lee Adams. Ja, det är väl längdans hopp om man säger, de yngsta killarna som är på väg upp, så att... Han har sin framtid framför sig. Danmarks hopp ikväll har vi framför oss i den röda hjälmen, härligt åkande. Det ser lekande lätt ut för Tommy Knudsen. Tommy Knudsen. Det måste vara skönt att åka med en sån här frenesi och veta att maskinen håller, motorn går bra, det här är inga problem. Vad jag än gör så går det bra. Ja, precis. Vi ser att han vinner för... Joe Screen och Marvin Cox. 0 poäng på Mark Loren. Full poäng igen alltså för Tommy Knudsen. Det måste vara inspirerande att åka på det här sättet. Ja, lite revansch från förra året också. Jag menar, han hade ju chans att vara med bland de 3 bästa och gjorde bort sig, som man säger, och första GP:t. Vill ha revansch för den insatsen. I heat nummer 10 i den röda hjälmen, Thomas Golob, Polen. Chris Lewis i den blå från England. Jason Crump, Australien. Och Peter Karlsson ute med den gulsvarta. Kom igen Peter, kan du trycka dig förbi? Gör det bra. Kommer lite långt ut. Det är utkörda Golob här. Kommer att få svårigheter att komma tillbaka in i det här heatet. Ja, det var lite oturligt där, men... Samtidigt väldigt bra kört av Golob. Ja, han bevakade sin position. Och Peter på tredje plats. Ja, fjärde plats. Längst bak i fältet. Det är Golob som har tät positionen för Jason Crump. Lewis trea och sist Peter Karlsson. Det var inte bra för Peter det här. Nej, det var lite snörpligt där i första svängen. Men han skulle ha sett det där och vänt till lite tidigare istället för att följt med hela vägen ut där. Och... Så pass rutinerad är Peter, så det skulle han ha vetat, tycker jag, men det är lätt att sitta här och säga. Ett var kvar med i ledarpositionen då, Thomas Golob, som inte tar några chanser nu. Kör på säkerhet sista varvet. Ja, och vi har Jason Crump också som har fått till det lite grann och ligger två här. Och jag hoppas på att han kan hålla i det. Jason Crump som håller andra platsen, det var nästan så att Peter... var uppe på tredje platsen, men Chris Lewis höll undan i alla fall in i mål och det blir en nolla på Peter Karlsson, och det är inte alls bra för Peters utveckling i det här loppet. Nej, här ser vi då hur Peter var med rätt så bra in i svängen här, men Golob såg att Peter kom här på ytten och försökte få det här materialet då som man åker i och får att flyta runt, men Golob låg precis där i ytterkanten och tog vara av det mesta. Så att... Då ska vi säga att Thomas Golob är en fräck förare. Ja, det är han, och det är väldigt rutinerad.
Heat nummer 11 med från innerbanan Sam Ermolenko, Billy Hamill, Hans Nilsson och Tony Rickardsson. Och Rickard, kan han få fart på maskinen? Nej, det går inte riktigt bra i den här. Hans Nilsson ligger ute i det här materialet och får ett fin. Rickardsson tar sig förbi, det så bra ut. Det är viktigt för Tony att vara med här nu också. Han får inte släppa efter för mycket här, för att det gäller att vara med till finalen här, och det är där det gäller sen att man har så pass mycket poäng så att man tar sig till A-finalen, för det var som helst kan hända A-finalen, även om du kanske är fjärde bästa gubb under hela tävlingen, så har du i alla fall chans att vinna i finalen sen. Hans Nilsson, mästaren, leder i den vita hjälmen före Sveriges Tony Rickardsson. Tony jagar på bra här, han har inte Billy alls. Hamill trea. Tony har lite häng på Hans ändå, så att gör han lite mer större så kanske Tony kan hitta förbi, men nu ser ut som Hans har fått en liten lucka ändå. Hans har fått en liten lucka och tänker inte släppa den utan håller i starkt. Och Sam Ermolenko kommer in som fjärde åkare och får 0 poäng. 3 poäng till Hans Nilsson, 2 till Tony Rickardsson, 1 till Billy Hamill. Och det gör att Rickardsson har efter 3 körda hit 6 poäng. Ja, han är inte alls helt borta ännu, för att det är många som har tappat poäng, och det är den enda som är det Knutsson som har hållit stilen och tagit sina 3 raka hit. Och Knutsson har 9 poäng, Hans Nilsson 7. Det är danskt det, så du förstår. Ja, men det är som jag sa, det är viktigt att liksom plocka på sig så mycket poäng som möjligt för att vara med i de här finalerna sen. Så att ska återkomma till hur man fördelar poäng så småningom i de avgörande 4 avslutande DCBA-finalerna. Här har vi Henke Gustafsson, se om han kan Henke mot Hancock Adams Havelock. Ja. Ja, det är en fräck. Nej, han får lite släng. Får för mycket res och inte fick ner cykeln tillräckligt här nu. Lite oturligt här. Hoppas Henke går ut och hämtar lite fäste sen. Ja, det gör han också. Han kommer. Oj, han kommer bra där. Så han var på väg mot en väldigt bra start, Henrik Gustafsson. Ja, han gör det, Henke. Han tar sig förbi. Han kommer förbi. Henrik Gustafsson i den blåa hjälmen tar sig förbi. Åker förbi Hancock. Men nu får han passa sig, för Hancock ligger på. Trycker i bakhjulet på Gustafsson. Nej, han får stopp på cykeln, Henke. Ja, det var oturligt. Oturen fortsätter att grina illa för Henrik Gustafsson under tiden som Havelock åker in 3 poäng. Ja, det var synd. Och 2 till Hancock. Och då går den sista poängen till Adams. 0 till Henke igen. Henke igen. Och då har han haft, och där ser vi cykeln stannar av. Ja, det var oturligt. Jag menar, först så blir han utsluten första hit och sen händer det här också. Det var inte alls roligt att få en sån här start. Henrik Gustafsson först utesluten och sen stannar maskinen när han väl var igång och var på väg att åka upp sig till en andra plats i heatet. Då har vi egentligen Tony Rickardsson som den främst placerade svensken i fältet bakom danskar och amerikaner, men dock Tony Rickardsson finns med i snacket efter 3 av sina 5 körda hit. Ja, definitivt. Jag menar, den enda som har hållit stilen här så är ju Tommy Knutsen. Och de flesta här har ju tappat poäng, så att det bara hoppas på att Tony håller i här nu mot slutet här och plockar med, för att det gäller att ta så pass mycket poäng så att man tar sig till finalen här, och helst A-finalen då. Och jag menar, i A-finalen kan vad som helst hända. Även om du har vunnit grundtävlingen så kan du faktiskt ta dig i A-finalen, så att vi får hoppas på att han fortsätter den här stilen som han har nu. Det är så här, ska vi säga, att åkarna samlar på sig poäng under 5 hit.
Och de fyra åkare som har samlat på sig flest poäng åker A-final. Åkare mellan 5-8 och sen neråt räknat får åka B, C och D-final. Och man får då den slutgiltiga poängen, den poäng som man tar med sig in i sammanräkningen så småningom inför VM-titeln som ska delas ut. Så att de fyra åkarna som är bäst efter fem hit kommer att köra om de riktigt stora poängen. Då får ettan 25 poäng och tvåan 20, 18 till trean, 16 till fyran. Och sen är det poäng i fallande skala och det är det här som man suktar efter. Man kan alltså köra, om man får säga, lite halvknackigt och ta sig ändå till A-final och där vara med och ta hem den stora potten ändå till slut. Så att det är ett lite vanskligt och lite chansartat system. Jo, men sen å andra sidan så har du då den som vinner då grundtävlingen då kanske på 15 poäng som Knutsson, då har han ett alternativ att få välja startbanorna i finalen. Så att det är en fördel då om man har tagit så pass mycket poäng så att man får välja vilken startbana man kan ha, och det kan vara avgörande även i finalen. Så att, men som sagt då, så gäller det ju att vara med i A-finalen, det är där det räknas. Så att det ska bli intressant att se hur fortlöper här. Är det som väntat annars? Ja, jag tycker det. Och som Greg och Bill här, som jag sa, det är en varnande grej. Alltså, för att jag tror att de kommer vara med och slåss i slutstriden här i september också. Så att, det är kul att se att det inte bara är Hans och Knutsen och Rickardsson som är med och slåss, utan det är även fler. Henrik Gustafsson hade problem redan i sitt första heat. Han blev utesluten och det är en situation som förstås kommer att diskuteras. Nu ska jag stå och leda. Har sig poängare och så ett stopp. Det har varit väldigt blandade resultat tidigt. Det kändes som jag skulle kunna åka förbi Hans, men han körde bara ut med Blanke där, så att det fanns ingenting att göra liksom. Sen andra då hade jag en bra start, då var det inga problem. Sen tredje bommade jag starten ganska rejält, så jag var nere nästan på fjärde plats i första sväng och körde upp med till andra, och då ska motorn, så det är motigt. Vad hände med cykeln när den plötsligt la om på sista varvet? Nej, den ska, det var nog rejält i alla fall, det hördes. Tycker du att domaren var väl hård när han uteslöt dig i första heatet? Ja, det tycker jag i alla fall. Det var ju nästan i första sväng, så att då skulle ju åtminstone alla fyra varit med igen om inte han skulle ha varit utesluten. Så, och det var de flesta här tjejer också, så att, det tycker jag. Men det verkar väl gott mot trots allt. Det här går att reparera kanske? Nej, inte. Det känns ju att jag hänger med och har bra starter och har med i alla fall. Så det är fem tävlingar till. Tack så mycket, Henke. Henrik Gustafsson, lite bitter efter uteslutning och motorstopp. Nu är det snart dags för det 13:e heatet och här har vi poängställningen efter 12 heat. Tommy Knutsen, Danmark i topp, full poäng, 9 poäng före sin danske kollega Hans Nielsen med 7 poäng. Men som sagt, Tony Rickardsson finns med där bakom, har 6 poäng nu när vi går in i det 13:e heatet med Gary Havelock i den röda och Tony Rickardsson i vit, Thomas Gollob hemmaföraren i blå och Mark Loram längst ute i den gulsvarta hjälmen. Tony Rickardsson bör här framförallt besegra Gollob för att vara med i kampen om sköna GP-poäng. Aj. Ingen bra start för Gollob, men Rickardsson är med. Ja. Och Rickardsson trycker sig förbi. Det såg lite halvanskligt ut där i första svängen, men han fick till det Tony i alla fall där. Det här vådde gott för fortsättningen. Gollob kom lite långt ut i starten och det utnyttjade Tony Rickardsson direkt. Ja, både Havelock och Gollob hade lite tampas in i första svängen och det gjorde att Tony fick lite fri passage där runt i mitten på böjen. Och det ser rätt bra ut. Det här var bra att han fick till det här, Tony, för att det här behövde han. Och samtidigt är Mark Loram sist i fältet. Och där bakom jobbar Havelock och Gollob mot varandra. Just nu är det fördel för Havelock.
Golobé på tredje plats, och det är bra för Rickardsson det också. Ja, det här ser bra ut. Det ser mycket bra ut för Tony Rickardsson. Bra för självförtroende också där, och komma iväg bra i, göra en bra första sväng. Och då får han 3 poäng med sig. Och då skickar vi upp Tony Rickardsson på 9 poäng. Och 2 poäng till Havelock som har... Tony lite 8. Showman här. Och... 1 poäng till Golub, 7. Och ingen poäng alls till Laura som har kört under sin kapacitet, kanske man kan säga. Har bara kommit upp i 2 poäng så här långt. Lite nervositet kanske också som är med och spelar in i bilden. Peter Karlsson behöver poäng, det ser vi här. Han får åka mot Hancock som har tätkänning, amerikanen som har den blå hjälmen. Ermolenko, landsmannen, har 3 poäng, lite mindre än räknat. Och Screen, 4 poäng längst ut i den gula mössan. Kom igen Peter, oj. Men Peter får ingen riktig fart. Greg Hancock fick till en fin start från 2:an här. Och... då stängde han väg direkt. Peter är med här Peter. Också, så att det... aj, nu kom det. Oj. Fick lite lyft där i svängen, men det är bra kommer för Peter. Peter bra på insidan. Samtidigt som Ermolenko flög ut. Det ser bra ut för Peter, men det... Hancock för... Oj. Åker... blandar runt in i svängen. Och det är Screen som åker omkull. Som det såg ut. Screen åkte omkull. Och då går väl visslan. Han kom in lite för hårt in i svängen här. Och för omstart. Vände till. Men sen håller inte i riktigt och då vänder cykeln runt. Och... han fick ner cykeln bra. Ja, det var... hoppas han inte gjorde allt för illa sådär, men det... det såg inte ut som det. Nej, det såg rätt bra ut. Någon av dem skulle klara. Då har vi... omstart här. Nu får vi se om Peter kan klara omstarten här. Karlsson, Hancock, Ermolenko. Peter Karlsson som får en ny chans i röda luvan. Oj, Hancock får inte till det här, så att vi får se vad... Peter kanske kan vinna det här hittet. Peter Karlsson, kan han trycka ut då Ermolenko? Nej, Ermolenko är stark. Men Karlsson kommer tillbaka. Ermolenko är på där och... Greg här, han hade lite otur att få omstart när han ledde såklart i första hitet, men det är ju bara bra för Peter, så att det är spelets regler verkligen. Ja, det är grymma ibland, men det ser Peter har fått bra flyt här, han drar till och med ifrån, så att... Peter Karlsson på väg mot 3 poäng, har Hancock bakom sig och Ermolenko. Det var kul för Peter att han kommer iväg till Inter. Karlsson, Ermolenko, Hancock. Det måste smaka bittert för Hancock. För Hancock som ledde innan omstarten. Och som dessutom hade 7 poäng och tätkänning ordentligt. Och nu så hamnar han sist av de 3 i mål. För det blir 3 poäng till Peter Karlsson. 2 till Ermolenko. Och 1 poäng till Hancock. 0 till Hugh Green som alltså körde ur. Det var kul att Peter kunde få till det här, och det är bra för självförtroende, och det säger mycket självförtroende. Det gäller ju att man är med i början så här också, ser att man har chans att vara med och slåss. Så att det är kul. Peter Karlsson som kör för Örnarna, som kom 7:a i sin VM-debut 93 i Pocking. Fick han ihop 8 poäng. Kör också för Wolverhampton. Har haft problem med mycket skador, men det fick han 3 poäng. Och kanske kan det bättra på hans facit så småningom i den totala GP-cirkusen. Det här är den första deltävlingen av 6. Cox, Nielsen. Lee Adams och Lewis. Lewis och Adams. Och Hans får nog till det. Ja. Det är Lewis. Hans Nielsen som Lewis. Får... starten, men det är Lee Adams som kommer tillbaka nu, så blir det Adams före Nielsen. På 3:e plats
Ja, det var överraskande. Marvin Cox. Att leda, så han fick så fint driv runt i första sväng också, så att det här ser ut att vara svårt för Hans att hämta upp, men det Adams leder före Nielsen. Det tätar till lite grann där uppe i toppen nu bland dem allihopa. Det är många som tappar poäng hela tiden, så att det blir en hård sista omgång här för vilka som ska vara med i finalerna. Så att den enda som är klar så att säga, det är nästan Tommy Knutsen som har... Tommy Knutsen som körde fullt efter tre hit. Här försvann... Kan redan nu sätta nolla på Cox, för han finns inte längre med i heatet. Han är övertygande segern fick här, Lee Adams. Lee Adams. Australien får 3 poäng att lägga till sina tidigare 2, upp i 5 poäng. Och Nielsen 2 till sina 7, det innebär 9 poäng. 1 poäng går till Chris Lewis som sammanlagt har nu 4 när vi ska snart in i det 16:e heatet. Och då ska vi känna lite grann på Tommy Knutsen igen. Och inte ska vi tro något annat än att Tommy har tappat form så här. Han är ju rutinerad som sagt och har fått en perfekt start på tävlingen. Ja, det ser jättebra ut och jag tror att han blir svårstoppad här idag. Men allt kan hända, så att... Man ser en sån grej som Hancock här, men han ledde hitet och vart omstart och får en sämre start och blir sist i hitet, och det är lite snörpligt, men det... Tommy Knutsen måste i sådana fall besegra Henrik Gustafsson som har den vita hjälmen. Knutsen har den blå. Hamill, Billy har den röda och Jason Crump ute längst ut i fältet har den gul-svarta. Det vore kul om Henke kunde få till det här. Och... Det är viktigt för Henke, han måste nog ha minst 2 poäng i alla fall i det här heatet om man ska vara med i diskussionen. Det är ett hårt hit också, så vi får se vad. Ja, Henka kommer iväg bra. Henka är med fint i upptakten. Oj. Det var och det är Henka tar starten för Hamill. Hamill kör hårt och nära nu, men Henrik håller undan, bra jobbat. Ja, Henrik Gustafsson. Knutsen är med här, kommer jag. Knutsen ligger förstås med och parkerar på poängplats, på tredje plats just nu, Tommy Knutsen. Sist i heatet, Jason Crump. Ja, det här var kul att se att Henke fick till det. Henrik Gustafsson. Nu kommer Knutsen här, börjar tampas lite med bilden, men han håller i. Det var kul att se att Henka fick till det. Henrik Gustafsson på väg mot 3 poäng. Nu kommer Knut som försöker med lite yttersväng. Henrik Gustafsson som har haft en del otur, men nu har han hittat flyt. Cykeln stannar nog på slutet där. Det såg ut så ut. Ja, där hade han tur att han kom med mål, för att det... Henrik Gustafsson vinner i alla fall, men... 2 poäng till Billy Hamill på andra plats. 3 Tommy Knutsen som får 1 poäng, 0 till Jason Crump. Det gör att vi sätter in 10 poäng på Tommy Knutsen efter 16 körda hit. Ja, nu har alla tappat poäng och det är ingen som är fullpoängare efter 4 omgångar. Och det ser tufft ut, men det är så här det ska vara. Det är det som gör att det blir spänning i det hela. Och visst var det härliga bilder som vi fick se från Wrocław, Polen. Det är stor tävling och det är många bra åkare, men det är svårt att komma om man har missat starten, det visar sig. Ja, det ser väldigt svårt ut. Och det som görs då, det är väl runt första sväng och andra sväng som går att göra någonting och kunna vara med där i toppen. Men som sagt, det är ingen som har tagit fullt nu efter 4 omgångar. Alla tappar poäng och... Det ser väldigt intressant ut här för sista omgången, så att ingenting är säkert. Jag menar, Henke kan fortfarande vara med i A-finalen om det nu händer riktigt drastiska grejer sista omgången, så att det är kul att se. Men det är synd att Henke fick en sån här start i början som utslutning och sen ett stopp. Han har säkert kunnat vara med och ledig.
efter fyra. Vi har ju länge pratat om Henrik Gustafsson som den store talangen i svensk speedway. Den kommande stjärnan, han som ska ta över den svenska tronen så småningom. Men han har haft lite problem, det har inte riktigt velat sig för Henrik. Vad kommer det av? Jag vet att han lite grann där med nerven också, tror jag, att när han kommer till de här större tävlingarna, jag menar seriematch och såna här grejer, är ganska svårstoppad Henka, och han är en riktig talang, och det är synd att han håller lite såna här små grejer, lite stopp och lite otur med sig, och det, jag menar, släpper riktigt för Henka så är han ganska svårstoppad, och han är en av de bästa i världen, det är han. Henrik Gustafsson, 26 år, tävlandes för indianerna Kumla. Men 26 år, när är den perfekta åldern? När inträffar den för en speedwayåkare? Ja, det är väl runt den åldern. Det är, jag menar, rutin och allt som spelar in, och Henka har varit med nu ett tag. Och han har den rutinen nu, och bara hoppas på att det kan släppa för en år kanske. Hoppas på att han har hittat formen ordentligt i år. Du lät lite överraskad att det inte var någon som hade full poäng. Ja, jag trodde att Knut skulle hålla i här, men han kanske började bli lite nervös han också här, och se att det gick ganska lätt här i början, och vi får se här hur det går för han i sista omgången här. Jag hoppas att han tappar lite poäng där också, så att vi får se, täta till lite grann inför sista omgången här. Det är en superintressant upplösning på gång i Wrocław, Polen. Vi har att vänta Tony Rickardssons attack mot danskarna Nielsen och Knudsen. Rickardsson har 9 poäng, det har även Nielsen. Knudsen har 10, en poäng mer. Men det återstår ju 4 hit att köra, ett vardera för alla åkare, de 16 bästa i världen som finns på plats i Polen. Vi är strax tillbaka med mer speedway i TV6 Sportkanalen, men först det här. Sportkanalen visar hela SM-serien i rally. På söndag klockan 20.00 ser du den absoluta rallyeliten på plats under Sydsvenska rally. Rally SM, enbart på Sportkanalen. Årets stora motornyhet i Sverige heter Swedish Touring Car Championships. I England och Europa är klassen redan en stor succé. Ska samma sak hända här? Se de bästa förarna tävla i de bästa bilarna om titeln Swedish Touring Car Champion 1996. Sportkanalen sänder från alla tävlingarna. Första start, söndag klockan 20.15. Drygt 42 kilometer och 10 000 deltagare gör den till världens största endagarslopp för damer. TV6 är med när världseliten gör upp på Djurgården och Lidingö. Missa inte tjejtrampet. Söndagen den 19 maj klockan 21.30 på TV6. Se mer från Mogens Pallegalan i Köpenhamn. Högklassig boxning. Nigel Benn mot Malinga, Tony Tucker, Oliver McCall, Terry Norris mot Winnie Petaway. Många stjärnboxare i aktion. Missa inte Knockout-magasinet ikväll klockan 23.00 på TV6 med Sportkanalen. Come on.
Hej igen, TV6 Sportkanalen med Grand Prix Speedway. Vi följer tävlingarna i Wrocław, Polen. Vi gör det med stort intresse eftersom Tony Rickardsson parkerar på delad andra plats med 9 poäng efter 16 körda hit. 9 poäng har även den danske regerande världsmästaren Hans Nielsen. 10 poäng har Tommy Knudsen, 1 poäng före dessa bägge. Där bakom finns också både Havelock och Hancock med 8 poäng. När det gäller Henrik Gustafsson så har han nu kommit upp i 6 poäng. Peter Karlsson har 5 när vi går in inför den här heta avslutningen. Vi har sett och noterat att starten har varit väldigt viktig under kvällen i Polen, och den har varit mer viktig än många gånger tidigare. Det har sett ut att vara svårare att komma förbi, mer svårt nu än tidigare. Ja, det verkar lite tunt med material på banan, och jag hade hoppats på att de hade haft lite mer på den, men det kanske varit ganska varmt där nere och vattnat dåligt, så blir banan ofta så. Starten är ju extremt viktig när det gäller speedway. Ja, det är nog speciellt första sväng, och jag menar, efter första sväng så är det ganska svårt om det inte är tillräckligt mycket material på den, så att start och första sväng är väldigt viktigt. Du var ingen startkanon direkt? Nej, det var jag väl inte, utan jag fick lära mig åka bakifrån, och kanske ganska nyttigt också, och fick lära mig mycket med det, men det, som sagt var, det är kanske 80-90% i starten idag, och det är betydligt lättare att åka också om man lär sig starta. Ja, men gjorde du som så att du undvek den här hetluften i starten, för det är ju mycket törnar och mycket tjuvtricks och smällar just i starten, att undvika och sen manövrera fram via din jätteskickliga teknik? Ja, det var väl, hade jag nog helst vunnit starterna, men det har alltid varit min svaghet. Men å andra sidan så fick jag ju lära mig då istället att komma bakifrån. Så att, men det, idag har det blivit så pass tufft, och banorna har blivit mindre att åka i, och då är det svårare att komma bakifrån. Men det underlättar om man vinner starten. Vad har man för någon olika, det finns ju olika tekniker att använda sig av vid starter. Kan du jämföra de olika svenskarnas till exempel här? Tony med Henrik och Peter. Ja, just det här. Det är ett samarbete med den killen du har som trimmar motorn åt dig, och sen hitta en form att det är svårt att få allting att stämma. Att du får en motor som funkar ifrån start bara, eller att du har den funkar på ett sånt sätt att det ska gå fort bara. Va? Och Hans Nielsen har väl hittat ett sånt sätt med sin trimmar då, att han har en startteknik som ingen annan har, och den cykeln kanske inte går lika fort som alla andra, men han har en speciell uppsättning på dem att de funkar bättre från start. Så att det är en svår grej att hitta det där, men mycket rutin. Helt klart är att starten är extremt viktig när det gäller speedway. Att starta är viktigt i speedway. Det är något som världsmästaren Hans Nielsen behärskar. Titta på honom. All kraft i motorn, och så släpp kopplingshandtaget, och det ska gå snabbt. Vänsterhanden som kobra. Men det räcker inte. Det gäller också att hitta ett område på banan där cykeln driver. Det är därför som de står och sparkar och letar i marken innan starten. För att hitta ett ställe där det är sug. Och sen är det en total koncentration på de här startsnörerna, grinden som den kallas. Och så släppet. Man får alltså en förvarning med ett grönljus innan domaren slår till ett reglag som släpper upp grinden. Som farar upp ofta med hjälp av gummiband eller brandmagneter som släpper taget. Hans kan det här. Det gäller alltså att släppa handtaget. Det gäller att ha lagom med gas så cykeln inte slår över. Och det gäller att sitta rätt så att cykeln driver framåt hela tiden. Det här är alltså Hans Nielsen, och han har blivit världsmästare många gånger tack vare sina grymma starter. Det blir mycket jobbigare om man missar starten. Då får man börja bakifrån. Hans Nielsen, en av världens allra främsta aktörer när det gäller speedway. 4 VM-titlar har han samlat på sig. Han har vunnit mycket när det gäller annat också, som till exempel att åka hem medaljer när det gäller par, lag och så vidare. Det är en skicklig åkare, Hans Nielsen.
väldigt rutinerad, och jag vet inte hur många VM-finaler han åkt på raken, så att det är otroligt kul att hålla formen så länge som han har gjort. Han missade väl egentligen bara en VM-final, och det var någon gång i början på 90-talet. Sen har han kört rubbet sen 80 i stort sett. Ja. Så att det är en kille som har rutin, han har erfarenhet, han har naturligtvis en hel del kunskap bunkrat. Ja, det, jag menar, Danmark har haft en hel del killar som har varit med och slåss i toppen, och de har väl dominerat hela 80-talet i stort sett, och det är väl efter, jag bröt väl då 90 danskarnas sviter som de har haft hela vägen där, och just nu har det kommit upp mycket unga killar som har kommit igång, och jänkarna har kommit tillbaka lite grann här med Billy och Greg, och svenskar som Toner och kom igen också, så att Hans är väl en av de riktigt gamla revarna som är med fortfarande. Har du haft någon stor förebild, Per? Ja, inte direkt, det kanske när man började då, jag var Bruce Pennell kanske i början där då, jag hann väl aldrig åka mot han heller, så att men efter det, jag vet inte, jag började ju, som sagt, var i början på 80-talet att köra speedway, innan det så körde lite cross, så att jag var inte så speciellt intresserad av speedway innan dess, men Pennell var den som var min favorit. Vem har varit den största för dig, Pennell? Alltså? Ja, precis, och han hade en speciell åkstil och som ingen annan hade, så att väldigt imponerande, och kunde hantera cykeln på ett speciellt sätt. För min del så var Anders Michanek alltid den stora. Jag kommer ihåg när Getingarna körde på Kanalplan, hette det, i Stockholm. Då man låg i den ena kurvan och så kom slagget uppsprutande, och så tittar man, böjde man sig ner för att undvika gruset, och så tittar man upp när man hörde att knattret hade hunnit bort en bit, och då hade killarna också hunnit ut ur kurvan, och då såg man, ja, Michanek leder fortfarande. Han är en stor förare när vi pratar svenskar. Och det är han, och jag menar Mischa, han, alla pratar alltid om att han hade ett extra höga nacken, för att det var någon som försökte köra om han på utsidan, det var en dödssynd alltså, för att han sa det alltid när man kom in, om det var någonting, att du vet att man inte kör om där ute, och skulle man köra om Michanek så fick man göra det på insidan. Anders Michanek, en av de stora när vi pratar svenskar, när vi pratar speedwaystjärnor genom åren. Det finns ett pärlband att gå igenom för att hitta alla dessa stjärnor. VM i speedway har kört 51 år. Det finns 26 världsmästare, och störst av alla är Ivan Major från Nya Zeeland. Med 6 guld, 3 silver och 1 brons. Han dominerade sporten ifrån 68. Då han alltså vann för första gången, och 15 år framåt. Sista gången han vann var 1979, och då var han faktiskt 40 år gammal. Det blev alltså en väldigt vanlig syn. En Major överst på pallen. Därefter så kommer faktiskt en svensk. Ove Fundin tog sin första titel 56 efter en knasig debut 54, då han kom sist. Han tog sin sista titel 1967. 5 guld, alltså 3 silver, 3 brons. Och han var med i 15 finaler. Innekantslickare och en mycket stor start. Fundin klarade sig hyggligt på sin speedway. Tredje man är fortfarande igång. Det är alltså Hans Nielsen som har dominerat då 80-talet och fortsätter envist att rada upp guld. Han har 4 stycken, han har 5 silver, han har 2 brons, och han har varit på pallen nästan jämnt, tycker man, i modern tid. Barry älskade särskilt de svenska banorna, vann många gånger på Ullevi. Han vet det mesta om hur man försvarar en VM-titel, och han har stor respekt för en förare av Hans Nielsens kaliber. It's so difficult to give your best all the time. Yeah. And I think, you know, on the night Hans is going to be there. 1971 vinner en dansk VM-finalen i speedway, Ole Olsen, och det gjorde han 3 gånger om. Han är ensam ansvarig för det danska speedway-miraklet, kan man säga. Där fanns ju bland andra förare som Gundersen Erik, som också vann 3 guld och tog ett silver, som skadades och fick sluta i förtid.
Nya Zeeland är annars den klassiska nationen på något sätt. Ronnie Moore, tekniken, 2 guld, 3 silver, dominant på 50-talet, elegant förare. Peter Craven, England, räknas som nummer 8 i historien med 2 guld och 2 brons och åkte oerhört fräckt. Förolyckad 63 dessvärre. Fred Williams, dubbla guld i början på 50-talet, tog ett silver. Och det är inget dåligt facit på 5 starter i VM. Han körde för Wales. Jack Young, Australiens största genom tiderna, 2 guld. Sporten är uppfunnen i Australien. Young tog sina i början på 50-talet också. Och sen kommer vi in på The Kid Wonder, alltså Bruce Penhall, som vann 2 år i följd, 81-82. Och sen la han av. Han körde 3 VM-finaler. Han tog 2 guld i dem. Björn Knutsson från Sverige, 1 guld, 65, 2 silver, ofta bakom Fundin, utom då just detta år. Kom från Norrköping. Och här har vi Tony Rickardsson. Nej, jag menar, det är 20 poäng åkom i varje rond, så det kommer ju inte vara någon klar segrare förrän vi åker sista GP-finalen. Rickardsson ser alltid en chans att vinna. Han vill mycket. Och det är precis samma egenskaper som förde Michanek till titeln 1974 på Ullevi. Samma arena där Jan O. Pedersen 1991 vann sitt guld. Och lät för 11:e gången den danska nationalsången dåna i VM-guldsammanhang. Sverige har 9. Vi får se hur det blir efter året. Där hade vi en rad stora stjärnor när det handlar om speedway. Det var många goda namn som passerade förbi. Många förebilder. Ja, det, jag menar, den största svensken vi har haft så är det väl Ove Fundin. Det är en enorm kille och ganska... Han visste vad han ville. Det var många som hade problem att spöa han under den tiden han höll på. Tony Rickardsson, har han chans att etablera sig i samma nivå som Ove Fundin? Nej, jag tror inte det. Inte i dagens läge. Jag menar det, jag tror inte det är någon som kommer att komma upp i den kapaciteten som de killarna hade. Jag menar Hans, om du tittar tillbaka och säger att Ivan var så och så bra. Och, jag menar Hans är, jag kan nästan säga att Hans Nilsson är bättre än vad de har varit. I och med att han varit med så pass länge och jag tror att det är mycket hårdare nu än det var då också. Konkurrensen har tätnat när det gäller den yppersta eliten när vi pratar speedway. Tony Rickardsson har 9 poäng. Har 1 poäng mindre än Tommy Knutsen. Tony Rickardsson avslutar i det 20:e heatet genom att åka mot Hugh Screen, Chris Lewis och Henrik Henka Gustafsson. Då har han chans att ta sig fram till A-finalen där de 4 bästa gör upp om den stora poängkakan där ettan får 25 poäng, viktiga poäng att ta med sig in i sammandraget till de övriga 5 GP-tävlingarna som följer där VM-titeln i september månad delas ut i Vojens. Tony Rickardsson får avsluta i ett heat mot Henrik Gustafsson. Kan man utläsa kamratskap, kör Henrik Gustafsson i det läget bara för sig själv eller kör han för sin svenska landslagskollega? Nej, inte i det här läget. Det är ingen som ger någonting till någon utan det, varje poäng är viktig och jag menar Henke behöver ha alla poäng han kan få för att få en så pass bra slutposition i eventuellt B-finalen eller A-finalen då, om det båda gått. Så att det här är verkligen ingen som ger någonting utan det är var för sig. Alla satsar allt, alla satsar för att få maximalt med poäng när vi går in i de 4 återstående heaten innan finalserien. Heat nummer 17 är på väg upp och då har vi Mark Loram i den röda hjälmen, Sam Ermolenko, amerikanen i den blå, Leigh Adams ute längst ut i banan med den gula, Jason Crump, den unge australiensaren i den vita hjälmen, Jason Crump, som har tradition i blodet. Han är den 3:e generationen som kör speedway på den här nivån. Jason Crump som är regerande juniorvärldsmästare, som har varit ett av de mest lovande namnen under en
de sista 2-3 åren får man väl säga ändå. Ja. Här har vi Tommy Knudsen före Hans Nilsson, Tony Rickardsson och där bakom en trio på 8 poäng. Havelock, Hamill, Hancock. Gollob har 7 och så Henka Gustafsson på 8:e plats med 6 poäng. Med viss känning på att ta sig uppåt i fältet. Det är synd att han råkade ut för motorhaveri och tvingades bli utesluten i ett tidsan. Han har ju missat 6 poäng. Eller chans till 6 poäng. Ja, definitivt. Jag menar, den överraskning jag ser här just nu det är att Havelock har tagit sig upp så pass bra och ligger där uppe. Och Havelock som började med nolla. Hade inte räknat med att han skulle vara med där, men det är starkt gjort. Och Mark Loram, här har vi bild. Lee Adams. Va? Det är Lee Adams från Australien. I den blåa hjälmen Samer Molenko som har varit med länge nu, 35 år gammal, kör för Västervik i Sverige, tog VM-guld 93 i Pocking i Tyskland. Han har kört 10 VM tidigare, så här finns det massor med erfarenhet, även inte, om inte allt har kommit ut idag i Polen. Mark Loram är Molenko och Lee Adams Jason Crump. Om Jason Crump kan göra någonting med det. Då kommer Lee Adams ut från yttern. Det var bra gjort av Adams från en svår position där ute. Ja, det ser bra ut. Jag menar, han startade ganska bra här också. Jag menar, han vann förra hiten mot Hans Nilsson, så att han har tagit sig kragen och kom igen här på slutet. Så att, kanske lite sent, han lämnar lite sent, men och här leder han före Mark Loram. Samer Molenko och sist i fältet Jason Crump som inte har fått till det alls idag. Nej, det ser ut att vara lite tungt för Jason. Och jag hoppas att det går lite bättre för honom i nästa tävling som kommer. Så att, och här går Mark Loram runt Adams. Som får problem och släpper det förbi sig även är Molenko. Han har fått problem med cykeln. Ja, det ser ut som han har fått problem med cykeln och det var ju oturligt. Ja, det är synd. Det är synd om Adam som annars var på gång i tävlingen. Då är istället Mark Loram före är Molenko och Jason Crump på tredje. Ja, det var ju synd om det var mycket Adams. Synd om Adams som hade 5 poäng innan och var på väg mot en eventuell B-final. Se Loram här fick vinna hit. Han har också haft lite motigt här under sina hit. Och killen från Gaska rycka upp sig lite grann inför nästa GP-tävling här. Så att, Stilstudie. Mark Loram. Engelsmannen som är en tuff kille som kör stenhårt. Som väldigt duktig kille. Han ger sällan upp och han ger allt i alla lägen och kanske haft lite motigt här idag, men annars en väldigt kul kille att se. Han ger aldrig upp. Så att, som vi känner från Gallbacken där han kör för bysarna på Gotland i den svenska elitserien. En annorlunda vinkel på Loram som gjorde debut i VM-final 93. Han var spänd och nervös, kom långt ner i fältet. Det har inte sett riktigt bra ut idag heller, även om han gick och vann det senaste hitet i tävlingen. Hit nummer 18. Då har vi Peter Karlsson i den blåa hjälmen. Gary Havelock, England i den vita. Billy Hamill i den röda. Och Marvin Cox i den gula. Och det här är ju intressant värre med Havelock Hamill, 2-8 poängare. Som kan ställa till det för Tony Rickardsson. Och Peter Karlsson som visade god form i det senaste av hans hit. Då han vann för Samer Molenko och väldigt viktigt hit här både för Hamill och Havelock. Och Karlsson kan ju faktiskt här hjälpa Rickardsson genom att köra förbi Havelock och Hancock. Ja. Precis. Det är tufft.
rätt kul och intressant att se här att det, vem som helst kan i stort sett hamna i A-finalen. Det är ett av de här killarna, det är ett helt koppel av dem som har... Jag menar att det blir en riktigt trevlig tävling med många som ligger på en linje nästan. Det ska bli kul att se om Peter Karlsson. Det vore kul om Peter kunde ta det här och hjälpa Rickardsson. Ställa till det lite grann. Ja, precis. Han vill få till en... Han kommer Peter Karlsson på innen. Han växlade spår. Det var perfekt gjort av Peter som kommer upp i ledning. Ja, Hamill är före ändå. Får fint driv där ytten där, men Peter kan nog kanske få till. Peter ligger i alla fall kvar på andra plats. Håller nere Hancock här lite grann. Havelock är det som ligger på tredje. Och Marvin Cox sist av de fyra. Det är starkt gjort av Peter att kämpa på här. Försöker Peter igen. Kommer han? Nej, han är svår att passera. Ja, Peter försöker hålla sig där inne och Hamill är ute och letar fäste där ute. Går han inte ut tillräckligt Hamill där och åker lite grann på det hållet där, så kommer nog Peter förbi kanske. Men nu, men då måste han ligga nära Peter också. Nu stänger Hamill till istället där inne och väljer att åka där inne när han ser att Peter åker också där. Men... Så det är Hamill, Karlsson före Havelock. Och sist i mål Marvin Cox. Ja, nu är väl Hamill nästan garanterad till... Ja, det bör han vara. Han har 11 poäng nu. Billy Hamill från USA. 2 poäng till Peter Karlsson ger 7. Och Havelock fick med sig 1 poäng och står på 9. Och det är frågan om Havelock tar sig till A-final. Tror inte det? Nej, jag tror han är ur den. Då är han borta ur den diskussionen och det är ju en stor nesa, för det kan skilja 11 poäng det från att vara med i A respektive B-final. För vinnaren i A-finalen får 25 poäng och ettan i B-finalen får med sig 14 poäng. Så att det är stora differenser i slutändan, även om det kanske bara skiljer en poäng eller två efter 20 hit. Här ser vi Peter var bra och fram och nosa där på bilder där. Och då har vi världsmästaren i röd hjälm, Hans Nielsen, Danmark. 9 poäng så här långt. Tommy Knudsen, rivalen från Danmark med 10 poäng i bagaget i den gula hjälmen. Blå hjälm, Thomas Goll och Polen, 7 poäng. Och Greg Hancock i vit med 8. Det här är ett bra hit det här jämfört för Rickardsson. I och med att det är så många av de här toppenkillarna här som kommer att tappa poäng här visserligen i det här hitet. Och kan Tony vinna sitt sista hit så är han ju garanterad, eller... Då är han garanterad en plats i A-finalen. Ja, precis. Så det, jag tror han står inne i depån nu och riktigt nervös att titta på det här hitet, för det kan avgöra hans... Hur pass mycket följer han med, kort? Ja, det här står han och håller tummarna på att... Att Gollum ska vinna. Ja, precis. Gollum som är den som har den sämsta poängskörden så här långt i tävlingen av de här fyra killarna. Det är fyra toppåkare annars som nu kommer att stjäla poäng av varandra. Väldigt intressant. Det har Hancock och Gollum tar starten. Gollum tar starten före Chris Lewis till slut. Nej, det blir ändå... Nej. Det är Hans Nielsen som tampas med Lewis och Nielsen går förbi. Men det är Gollob som leder och det är ju perfekt för Rickardsson det. Och Gollob förstås. Knutsen trea. Och Greg Hancock är sist. Hancock är sist så här. Härligt. I det 19:e heatet. Och Gollob håller ju undan lätt. Ja, han är nog svårstoppad det här heatet. Gollob är på väg upp mot... 10 poäng sammanlagt om man håller undan för Nielsen som är den som jagar precis där bakom. Knutsen finns ju förstås med. Knutsen kommer hamna på 11 poäng. Han har Hancock bakom sig och Hancock ser ju gärna att han passerar Knutsen. För det handlar om att komma till A-finalen nu. Ja, nu åker nog Greg ut i A-finalen för att han... Han är borta nu. Ja. Gollob åker upp till 10 poäng.
Han kan ha chans att vara med i A-finalen när jag är här. Det har han stor chans att vara. 11 poäng. 2 poäng till Nilsen plus 9 ger 11. Och Knutsen fick 1 poäng. Det ger 11 poäng även för Knutsen. Och Hancock är nolla och han missar A-finalen. Ja, vinner Rickardsson sitt sista hit här, då vinner han grundtävlingen och får första chans att välja startposition. Vi ser vad det kan svänga i. Rickardsson som inledde med tre stycken tvåor. Vann det 13:e hitet för Havelock. Och har 9 poäng inför det sista hitet. Thomas Golob. Det jag tycker mest synd om just nu, det är Henke här som har haft en sån otur med ett stopp och en utslutning. Jag menar, Henke hade varit med i A-finalen ganska lätt om det hade haft lite flyt. Men det, Henke måste vinna i stort sett det här hitet för att ta sig till B-final. Till B-final. Ja, det är tuffa. Och jag menar, tuff uppgift för Henrik Gustafsson i den gula hjälmen. Rickardsson måste behöver ha med sig 2 poäng minst för att komma till A-finalen. Så att, det ska bli kul att se. Jag menar, likadant i det här hitet. Här kan vi få en sån som Screener kanske hoppa till och vinna hitet och gör en skräll här också. Så att. Hugh Screen från England. Den unge Hugh Screen som har 4 poäng inför det sista hitet. Tony Rickardsson i den blåa hjälmen. Och där har vi Hamill. Han är lika nervös och lika spänd han nu. Men han kan ju å andra sidan känna sig tämligen säker på en plats. Titta, Henk och Tony missar totalt. Chris Lewis i röd. Henka tar starten. Han är. Nu måste Tony jobba på här för att komma förbi Chris. Han måste komma förbi en rad åkare för att ta sig till B-final. Henrik Gustafsson som leder. Gör det för Lewis och Tony Rickardsson är nere på tredje plats. Har 1 poäng just nu i det här läget och sammanlagt 10. Då kommer han upp i samma poängskörd som Thomas Gollom. Då ska han gå vidare i sådana fall ändå till A-final. Ja, det är inbördesmöte där så att vi får se vad som händer här efter här. Men titta Henke vad han åker. Jag lider lite med Henke att han har haft sånt oflytt här i början. Alltså, men det är. Tony måste kämpa på lite grann. Han behöver ha 1 poäng för att vara klar. Men det. Vi får se vad det slutar på här. Men det. Henrik Gustafsson som fortfarande leder. För Chris Lewis. Tony Rickardsson på tredje plats i hitet. Och 0 poäng till Hugh Screen. Och. Det är. Ja, det är hårt här nu för Henrik Gustafsson kommer upp på 9 poäng och han är så otroligt nära en A-final. Men det var det som tidigare inträffade i tävlingen som ställde till det med en uteslutning och ett motorhaveri. Ja, då ser man vad det kan svänga. Jag menar, Henke har kunnat varit den som har varit uppe i täten. Om inte han har haft det här oflyttet att börja med. En utslutning och en stopp. Henrik Gustafsson som har kört alldeles formidabelt under kvällen i Polen samlade ihop till slut 9 poäng. Och till A-final går helt klart Hans Nilsen, de båda danskarna Hans Nilsen, Tommy Knutsen och Billy Hamill från USA. Och sen har vi både då Thomas Golob och Tony Rickardsson på samma poäng, 10 till antalet. Och det innebär att de körde mot varandra. Och då bör ändå ha fördel för Rickardsson. Jag tror att de räknar så att den som startnummer från föregående år att han har nummer 2 och går till A-finalen. Så Tony Rickardsson går in i A-finalen. Det är kul det för Tony, för då har han chans att skaffa sitt bra läge direkt i upptakten av årets Grand Prix. Givetvis. Jag hoppas att han får till en bra start var han nu startar ifrån. Så att, det är ingenting omöjligt än. Nej, och då har Thomas Golob istället hamnat i
B-finalen tillsammans med Henrik Gustafsson. Havelock får köra i B-finalen också. Och Peter Karlsson som får ge sig för Sara Mermolenko har samma fördel som Rickardsson hade mot Golov. Ja, just det. Och då får Mermolenko köra B-final, blir det C-final istället för Peter Karlsson och chans då på maximalt 9 poäng. Ja. Det är en väntad utveckling kanske med tanke på hur körningen har sett ut för Peter under kvällen. Ja, men Peter avslutar rätt bra också. Han hade lite otur i början där kanske nerverna spelade in lite grann, men avslutade ganska bra. Och än en gång jag säger att jag tycker hemskt synd om Henke, alltså, som hade ett sånt, han låg på andra plats när han fick ett motorstopp och hade slutat på 11 poäng och han hade varit i A-finalen. Så att det ser bra ut för framtiden, kommande Grand Prix, och ser bra ut för svenskarna tycker jag. Vi stegrar spänningen för att vi börjar med D-finalen för att så småningom komma fram till A-finalen med Tony Rickardsson. Det är mycket folk, det är det alltid, det har vi sagt tidigare, i Polen på Speedway, och det är 20-30 000, det är inte ovanligt med sådana siffror när det handlar om Speedway. Nej, jag vet själv i Polen när jag har kört att det är seriematch, är det derby, lokalderby, så ligger det runt 20-30 000. De tar in så mycket de kan. Det är bara fotboll som kan konkurrera med Speedway när det gäller popularitet. I Polen, det finns en stark förankring bland företag, sponsorer som satsar stora pengar på förare som kommer från en mängd olika länder, Danmark, Sverige, Australien, England, överallt från hela världen, och man kör i den polska ligan och den anses ha väldigt hög kvalitet. Ja, jag tror det, och det, jag menar, England har alltid varit det stället man har velat åka, och det har väl trappats av lite grann tror jag, och Polen är väl det land nu som håller på att ta över den rollen. Och man ser bara på publiken som de tar in på vanlig seriematch, alltså mellan 20 och 30 000. Så att det, jag tror att det kommer att bli mer och mer Polen i framtiden. Det första av fyra finalhit kommer att köras under beteckningen D. Den gäller skörd 4-3-2-1 poäng. Det är förare Marvin Cox, England, som samlade 4 poäng under de 20 heaten. Jason Crump, juniorvärldsmästaren från Australien, har med sig, hade 3 poäng efter 20 heat. Hugh Screen, England, 4 poäng, och Lee Adams, Australien, 5 poäng. Det här är 4 killar, förutom man bortser från Marvin Cox, så är det ju 3 killar som är framtid. Det är de unga som inte har fått det att stämma riktigt. Ja, och sen är det väldigt viktigt det här också med att placeringarna här, 1, 2, 3 och 4, att de som blir 3 och 4 är reserver för nästkommande Grand Prix, så att det är väldigt viktigt i den synpunkten också. Reserver den här kvällen har varit Craig Boyce, Australien, och Andy Smith från England. Och så småningom A-final med Hans Nielsen, Tommy Knudsen, båda från Danmark, Billy Hamill i USA och Tony Rickardsson från Sverige. Det är ju ett hit som vi kommer att följa förstås här i TV6 Sportkanalen. Med stort intresse bevakar vi Tony Rickardssons fortsatta väg i den här första GP-deltävlingen, den första av 6. Tony Rickardsson som vann guld 1994. Ja, precis. Och han hade lite oflytt förra året med, han vurpade här i Wrocław, första GP-serien, och sen så gjorde han en rejäl krasch i Abensberg i Tyskland också. Han har haft lite otur med sig där, men ändå klarar av att bli tvåa. Så att det är starkt gjort, och tror säkert att han är ganska revanschsugen i år. Och här har vi då Lee Adams, Marvin Cox, Hugh Screen och Jason Crump som inleder finalserien. Ja, så som det har varit så tror jag nog att Lee Adams ska kunna ta det här hit i DC. Men han får ingen riktigt bra för start där, men han har
Joe Screen. Där kommer Jason Crump på innan. Jason Crump försökte att smaka dem i varandra och det där såg inte bra ut. Inte bra alls. Utan där gick Jason Crump, han gick in i... Det såg ut som att Lee Adams fick in sitt framhjul i Jason Crumps fotpinne. Ja, och därmed fick ett stopp. Och de bakom var när jag körde på han, så att det såg inte bra ut. Vi ser hur det gick för de andra killarna. Ut det här. Så Screen fick till en bra start ifrån andra spår där. Och Screenen går ut och hämtar fäste där ute. Och Jason kommer Crump. Jason Crump väljer att hålla sig där på innan. Och här kommer Lee Adams då och försöker få det att driva här ute. Och här ser vi att där tar nog hans framhjul i hans fotpinne. Och sen så kommer ju även Cox bakifrån. Kör in i Jason. Och inte Cox är den som får den värsta smällen egentligen. Ja, det såg så ut. Det här ser ut som att Crumpen har gjort illa foten här. Att han fick in foten i hans framhjul eller hur det vart. Här ser vi kanske igen lite bättre. Han försöker sparka där bort Crump här, Adams. Men han fick inte plats med sin fot där. Men aj. Ja, det är ingen... Jag hoppas att de klarar sig någorlunda killar i alla fall. Jag vet inte vem de... Det vart bara Cox och Screen till start. Cox och Screen till start. Det skulle innebära att Crump och Adams är reserver nästa tävling. Ja, det var ju lite oturligt. Jag hoppas att de inte gjorde illa sig nu bara så att han har följde för det framåt där. Har vi Cox som tog starten före Screen. Det ser ut som det börjar regna eller om det är, man vattnar banan eller om det är något. Det blänker i banan. Ja, är det inte Screenen kan inte göra någonting utan det är... Ja, Cox åker säkert mot fyra stycken Grand Prix-poäng som vinnare av D-finalen. Ja, de garanterade vara med i nästa GP. Det ser ut som det har börjat regna och det var inte alls roligt för det... Och det är ju en framgång i sig att han får köra nästa Grand Prix-tävling för den rutinerade Marvin Cox, 31 år gammal. Han gjorde debut i VM-sammanhang för 10 år sedan, då också i Polen men i Katowice. Marvin Cox sätter vi som etta i D-finalen. Då får han 4 poäng. Crump är borta, precis som Adams. 3 poäng till Joe Screen. Dessa båda får köra nästa Grand Prix-tävling i Italien. Det får inte Adams och Crump göra av allt att döma. Här ser vi killarna ut och tittar lite oroligt nu. Det ser ut som det har börjat regna och det är inte alls bra. C-finalen. Hämtar vi in Mark Loram från England. Peter Karlsson har fått bana 4. Peter Karlsson finns med förstås. Det gör även Chris Lewis. Och det ska Greg Hancock. Samer Molenko. Samer Molenko förstås. Han har 7 poäng efter ordinarie 20 hit. Hancock hade 8. Det var kul om Peter kunde få till det här och få en bra start och vinna. Det gäller ju att vara med och så mycket poäng som möjligt nu. Har han fått ett bra startposition? Jag tror att fyran är ganska bra så att det är ett bra läge att komma in i materialet som ligger ganska långt ut och få det att flytta runt där. Och det var kul om han kunde få till det här, Peter. C-finalen, alltså Peter Karlsson. Ja. Så pressar sig Peter fram, men inte riktigt ändå. Nej, han kom lite för långt ut i materialet har flyttats för långt ut nu så att det
såg ganska svårt ut för Peter att få det att driva tillräckligt där. Men... Då är det Mark Lorem som fightar med Samuel Malenko här på. Ser ut att vara ganska halt ändå på innan där också. Jag går Sam förbi Chris. Sam går förbi Samuel Malenko, går förbi Chris Lewis. Jag tror att Chris trodde att det skulle gå fortare att åka där ute i materialet, men det ser ut att gå fortare att åka där inne ändå. I och med att det har flyttats. Det har flyttats en liten bit nu i banan. Man får köra lite annorlunda än tidigare. Passar sig inte Chris, så kommer nog Peter. Peter försöker komma upp på Armolenko. Oj, det var nära att Peter höll på att ta sig förbi Chris Lewis där. Men... Det blir Samuel Armolenko i alla fall som tar hem C-finalen för Chris. Fick inte till riktigt från start här Peter, men det... Jag trodde han kanske att det skulle driva på bättre där ute än vad det gjorde, men det... Du låg för långt ut i första sväng. Och... Han låg bra ända här. Tappar han ut. Alldeles för lång väg där ute. Nej, det var synd. Ja, det var synd. Så vi placerar Peter Karlsson på 11:e plats. Det ger honom 7 stycken Grand Prix-poäng. Det är ungefär vad han hade räknat med, tror du? Han hade nog hoppats på att komma lite högre än så, men det är väl... Han får väl satsa på nästa GP här och bara försöka ladda för det. Och... Här har vi en ganska hård B-final. Det är Hancock i röd och Gustafsson blå, Havelock vit. Golubre gul. Henke kan... Ja, Henke. Henke får inte fara. Han såg lite obalanserad ut där, men det är bra. Nej, det var kul. Henrik Gustafsson som går upp i täten. Och då är det Golub som har stora problem. Kastar fick för skydden. För mycket smuts på sig. Det ser hemskt blött och skitigt ut. Henrik Gustafsson leder alltså B-finalen. Det är bra det. Det är kul att han kunde få till det där i alla fall. Det är... Jag menar efter det strul han har haft genom tävlingen här. Och... Så undrar vi honom gärna. Ja. En seger i B-finalen. Henrik Gustafsson som leder för Havelock. Havelock ligger nära men kommer inte att kunna hota ändå. Det ser lite hoppet och grottet ut nu på banan och det blir ju ganska sönderkört här nu genom att det har varit ganska blött också. Jag tror att det kommer bli ganska tufft i första sväng här i A-finalen också. Det var kul för Henka att få vinna B-finalen tycker jag. Det var skojigt. Henrik Gustafsson på 5:e plats i den första GP-tävlingen. Det är säkert kul för Henrik, men med facit i hand så hade han kunnat komma ännu högre upp, men det är en fin start han får. Ja, han får till det bra där Henka. Och jag såg att det var ganska... Materialet låg ganska långt ut så han valde att hålla sig där inne. Och... Ja, det var snyggt gjort. Det var kul det. Henrik Gustafsson som vann B-finalen gjorde det för Havelock, Hancock och sen hittar vi Golub som 4 i heatet. Polacken som inte lyckades återupprepa vad han gjorde i fjol då han vann den första GP-tävlingen just här i Wrocław. Nej, han hade väl lite otur kanske här också och fick ganska blött och skitigt. Han provade med en lite rökare där och... Fick allt för mycket smuts på sig. Så att, men det, han hade nog hoppats på att göra bättre ifrån sig. Och även på lackerna tror jag hade hoppats att han skulle göra det. Men det var kul för Henke här och för han att få vinna det här hitet tycker jag.
Henrik Gustafsson som får med sig 14 stycken poäng, och det är värdefullt. Ja, varje poäng är värdefull, och det gäller att ta i varje GP här, och det är ju slut. Det är sex tävlingar, så att vad som helst kan ju hända. Så att... Ja, man slår ihop, man räknar samman. Det ska vi säga, man räknar samman poängen från de sex deltävlingarna. Och den som har flest poäng, han får kronan, han får VM-pokalen så småningom. Han kommer att få det i Vojens. Och ja, det är en angenäm resa dit. Ja, det är det. Och nu har de ju, det avslutade ju i London, i Hackney. Förra året, och nu har de skiftat så att sista GP:et går i Vojens, så det kanske kan gynna danskarna lite grann att avsluta i Vojens, så att vi får väl se vad som händer, men det är en bana som Tony gillar, så vi får hoppas på att han är med där i slutstriden även där. Det återstår bara ett enda hit, det är A-finalen, och där har vi två stycken danskar, två stycken tunga kanoner. Tommy Knudsen, Hans Nilsen. Och mot detta sätter Sverige sitt främsta S för närvarande, Tony Rickardsson från Valsarna. VM-2 i fjol efter just Hans Nilsen. Och dessutom som finns den alltid svåre Billy Hamill från USA som har kört i stort sett jämnt och bra under den här tävlingen. Han hade bara en svacka i sitt tredje heat. Han kom på tredje plats då han förlorade mot just Tony Rickardsson och Hans Nilsen. Jag tror inte det här är helt fel för Tony har fått fyran, utan kan Tony få till en bra start här så har han ju ett enormt övertag över de andra och kunna lägga sig på dem in i första sväng. Men ska vi veta det att Tommy Knudsen och Hans Nilsen är ju riktiga startkanoner också, så att... Å andra sidan så vet vi att Tony Rickardsson kan komma bakifrån. Ja, det kan han, men så som det ser ut nu så är det nog väldigt svårt. Men att kan ju yppa sig så att både Knudsen och Hans har en rejäl fight in i första sväng, och Tony kanske kan vända till och få en bra första sväng. Så att det gäller att vara med här i första sväng, för att jag tror att det kommer vara ganska avgörande. Får du vässa motorn, Tony Rickardsson? Om du ska rå på dessa båda kanoner från Danmark. Ja. Hans Nilsen, 36 år gammal, men fortfarande vital när det handlar om speedway. Ja, en rutinerad, men Hans har fått lite nerver han också de senaste åren och vet att det, han tar nog ingenting för givet här, utan han vet att vem utav de här kan ju vinna, så att här gäller det att få till en kanonstart in i första sväng här, och jag hoppas att Tony skulle kunna få en riktig start ifrån etten här. Och... Jag får Tony bara starten, då har han nästan det här. Ja, ta Tony starten så... Då är det få som klarar av att köra förbi Tony Rickardsson. Ja! Hans fick till en fin start. Kommer Knudsen. Och så kommer Tony på innen. Nej, jag glider inte ut för långt nu så att Hamill kommer på innen här. Oj, Knudsen tas. Då är Rickardsson tvåan då. För närvarande, men det är Knudsen som leder för Hans har tappat ju till sista Rickardsson. Plats. Och trea i loppet för närvarande. Väldigt Nilsen, så är det Hamill som ligger fyra. Här är kul att se att Tony kom med i alla fall. Han fick en dålig första sväng, men att fick till det utgången där ordentligt. Ja, nu är det nog Holger som är här i mål, tror jag. Och det är Tony Rickardsson som ligger bakom. Tommy Knudsen defilerar här bara. Tommy Knudsen som har kört bra under hela kvällen. Det som sagt var hans hemmabana, men det var kul att Tony kunde få till det där i alla fall och bli tvåa. Det är väldigt roligt faktiskt. Skoj var det. Tony Rickardsson visade alla eventuella tvivlare att han är att räkna med även i årets Grand Prix-tävling. Det har ju funnits de som har sagt att han inte riktigt haft stunds i åkningen, men nu hade han det i Wrocław, Polen. Men det fanns en som hade det bättre, och det är han vi ser i bild. Det är Tommy Knudsen från
Danmark. Ja, det var nog rätt kul för Tommy Knudsen för att vinna här. Jag menar, han hade ju definitivt varit med och slåss om medalj förra året. Och nu bevisar han ju här att han kommer att vara med och slåss om medalj. Jag menar, han vann 2 GP:n förra året. Och det här är ju fint att se. Tony Rickardsson går fram och kramar om Tommy Knudsen. Och innan dess hissade man gemensamt den danske rivalen. Och det är kul att se att det finns kamratskap och att tävlingen är över. Då knyter man handen i fickan, men man gratulerar vinnaren. Jo, så är det ju. Och det, jag menar även att man kanske biter illa, men det... Tony Rickardsson upp som nummer 2. Där borta såg vi Hans Nilsen tillsammans med Billy Hamill. Det är Nilsen. Och nu ska vi ha Knudsen upp. Ja, det var kul att se faktiskt. Tommy Knudsen. Med guldkrans. Ja, vi hade väl helst velat ha sett Rickardsson där uppe, men 2 är inte fysiskt om det heller. Och det gäller som sagt var att plocka så mycket poäng som möjligt inför de kommande GP-serierna. Så att, det är extra kul att vinna efter hans, lite grann utan hans hemmabana också i Polen. Och mycket stöd har han nog där nere. Tommy Knudsen ska öppna champagneflaskan och sprida bubblor omkring sig. Som sig bör. När det handlar om speedway och man står på pallen, det har du gjort själv här. Ja. En och annan gång. Jo, det är ett sköna känslor att stå där uppe faktiskt. Och Tommy Knudsen har väl haft lite otur i sin karriär, men ändå kommit tillbaka ganska starkt och bevisar att han fortfarande tillhör världstoppen. 34-årige Tommy Knudsen som har vunnit VM både i par och i lag, men aldrig nått ända fram när det handlar om rena VM-finaler individuellt. Ja, det ska bli intressant att se nu hur det blir i Donego här. Och jag vet att Henka trivs ganska bra nere i Donego och Tony också åkt ganska bra där nere. Och Peter körde ju sina kval där nere. Sista chansen till GPC:n gick ju där förra året och Peter kvalade vidare där. Och så att jag tror att det kommer bli ganska intressant att se. Du låter väldigt optimistisk när det gäller de svenska åkarnas möjligheter i Italien. Ja, jag tror att Henka kommer nog komma tillbaka ganska duktigt där nere. Och Tony vet vi, han har den kapaciteten och han är bland de 3 bästa där uppe. Och även Peter Karlsson tror jag kommer att ta igen. Så att, jag ser ljust faktiskt på det. Det får bli kul att se. Tommy Knudsen som vi såg paradera med Dannebrogen bakom sig. Det var en dansk glad etta i Wrocław, Polen. 25 poäng får Tommy Knudsen med sig från den första Grand Prix-tävlingen. 20 poäng går till Sveriges Tony Rickardsson. 18 till Hans Nilsson på tredje plats, världsmästaren som fick se sig ikväll passerad av 2 stycken arga rivaler. Och 4 i det här loppet, Billy Hamill från USA får 16 poäng. 5:an Henrik Gustafsson 14, och så ska vi säga på 11:e plats också Peter Karlsson med 7 poäng. Det är många poäng som delas ut och det är kul att se, vi har sagt det tidigare, kul att se att Tony Rickardsson finns med. Och vi vet nu att Henrik Gustafsson också har kapacitet. Kan också Peter Karlsson med lite kunskap, som du sa, om banan i Italien får fart på cykeln, så finns det goda förutsättningar för de svenska. Vi tror dock att Danmark kommer att vara de hetaste motståndarna. Jo, det tror jag. Men jag tror starkt på Peter och Henka och Tony. Och Tony vet vi att han har den kapaciteten att vara där uppe. Men att jag tror att 2 andra svenska kunde med slösen. Och vi kan alltid följa Speedway och Grand Prix-tävlingar i TV6-sportkanalen. Det har varit väldigt kul att ha det här, Per Jonsson. Hoppas att
ni har haft en stort nöje med oss. Vi återkommer med GP-tävling från Italien om 2 veckor. Och då vet vi att Tony Rickardsson, Henrik Gustafsson, Peter Karlsson, alla finns de med. Och det gör även de danska kanonerna. Tack och hej så länge. TV6 med Sportkanalen presenteras av AST.